Daniel Tjernström kom in i andra halvlek och fick bättre fart i AIK. Dooley Johnson spelar till Ivan Obolo som gör 1-0 till AIK. Strömvallen den 27 april, Gävle mot AIK. 14 minuten, frispark, Dooley Johnson till Ivan Obolo som slår bollen förbi Mattias Hugosson i Gävlemålet och borta ledning för det svartgula. Efter EM var det dags för AIK att åka till Örebro och Bern Arena. Kihlberg slår in i gapet på en tjänst som vi spelar fram till Ivan Obolo som gör en klassisk tåfjutt fram till 1-0 till AIK. Det var inte slut där. Korkan Chen med inlägget till Obolo som får stå sådär fri och göra 3-0 till AIK. Och då var det dags för båda lagen att ta en halvtidspaus. Några minuter in i andra halvlek. Dags för AIK att kvittera. Och som man gör det. Anchen med frisparken och Obolo i kvitteringen. Femte målet för säsongen för argentinaren. En hel del vackra mål. AIK spelade riktigt bra första halvlek, skapade mycket. Ivan Obolo gör 1-0 till hemmalaget AIK. Men sen var det dags för målen då. 3 minuter senare. När Öskan samarbetar med Marcus Jonsson så drar han ett inlägg till Obolo som nickar in 1-0 till AIK. AIK mycket pigga i första halvlek och ledningen borde varit större. Gävle. På Råsudden var det äntligen dags för AIK att få segervittring igen. AIK mot Norrköping. 1-0 till AIK. Ivan Obolo får stå helt omarkerad och nicka in 1-0 efter Kevin Walkers frispark. Obolos 8:e mål för säsongen. Daniel Tjernström med hörnan till Ivan Obolo som nickar in kvitteringen 1-1. Relativt omarkerad Ivan Obolo på nytt. Josef Salih på vänsterkanten ser Ivan Obolo längst bort på högerkanten som dunkar upp 2-0 för AIK. Ivan Obolos 10:e mål för säsongen. En Ivan Obolo som spelade samtliga 30 matcher för AIK utan att bli utbytt i någon match, vilket är unikt för en forward. AIK slutar precis som 2007 femma i årets allsvenska.